Sverigedemokraterna hade ju framgångar i förra valet och är nu representerade i hundratals kommuner runt om i landet. Även i senaste kyrkovalet gick partiet framåt och nu ser många med bävan fram mot riksdagsvalet nästa år när partiet givetvis ställer upp. Det här ska diskuteras på seminariet som vi nu ska titta på. Det heter Sverigedemokraterna och slaget om svenskheten, och det är Bengt Westerberg, före folkpartiledaren, som är moderator. Ja, mycket varmt välkomna till det här seminariet som ska handla om två stycken böcker som kom ut här strax före sommaren, som bägge handlar om en ny stjärna på den politiska himlen, eller hur man ska uttrycka det, ett politiskt parti, Sverigedemokraterna. Med mig här framme finns Pontus Mattsson längst bort, som har skrivit boken Sverigedemokraterna in på bara skinnet, utgiven på Natur och Kultur. Och närmast sitter Anna-Lena Lodenius och Mats Wingborg, som har bidragit med Slaget om svenskheten, utgiven av Premissförlag, som är ett förlag inom Arena-gruppen. Och vi ska prata lite grann om vad de har sett under sitt arbete med de här böckerna, som alltså är ett försök att förstå och förklara och kartlägga Sverigedemokraterna. Man kan ju börja med att fundera på varför ni har suttit på varsitt håll och kommit på att skriva en bok om ett politiskt parti som ändå är förhållandevis litet. Det fick knappt 3% i förra valet och det är inte särskilt många människor som stödjer partiet. Ska du börja, Pontus, och förklara varför du har gett in i detta projekt? Ja, jag jobbar då på Sveriges Radio, på Ekot och Studio 1 i P1 som politisk reporter, har gjort det ett antal år. Bevakar rikspolitiken, regering och riksdag. Och har under åren snubblat över Sverigedemokraterna i olika sammanhang. Så jag hade tittat lite grann på dem. Och sen efter valet då 2016 fick 2,9% och kom in i hälften av landets kommuner. Så tyckte jag att det vore intressant att titta ordentligt på dem utifrån mina kunskaper som politisk reporter. Då, att titta på dem ungefär som vi politiska reporter tittar på andra partier. Anna-Lena? Ja, vi har då en annan historia, kan man ju säga. För att jag skrev hos Sverigedemokraterna redan när de precis hade bildats en bok som heter Extremhöger tillsammans med Stig Larsson, som de flesta av er mer känner som deckarförfattare nu för tiden. Och sen gjorde jag och Mats en bok där vi tog upp Sverigedemokraterna för 10 år sedan också. Men då var de i ett sammanhang med många olika grupperingar. Så att vi har liksom en längre historia, och vår bok då fokuserar enbart egentligen på åsikter och argument och den idévärld som Sverigedemokraterna har. Alltså vad de tänker och tycker och hur man möjligen kan se på det, hur man kan bemöta det. Så att vi beskriver samma parti, men vi gör det utifrån lite olika utgångspunkter, kan man säga. Man kan säga att vår är en politisk bok, vi vill ge argument för att kunna bemöta Sverigedemokraterna. Det här partiet har ju rötter, och det var väl det ni kanske kartlade i era tidigare böcker, eller de du har tidigare medverkat i, Anna-Lena. De har ju rötter i ganska extrema rörelser på den politiska arenan. Men man förstår när man läser era böcker att nu anstränger de sig på olika sätt att bli rumsrena. Det vill säga man kastar ut extremister och man vill bli som ett mer etablerat parti. Det är lite äldre. Det är två motstridiga strategier Sverigedemokraterna har. Å ena sidan så vill de ju kasta av sig det här gamla oket utav att vara antisemiter och rasister och allt vad man tyckte att de var precis i starten där. Samtidigt så vill de ju fortfarande vara ett parti som slår mot etablissemanget och kommer liksom som underdogs och utmanar. Och det där är ju, det går ju inte riktigt ihop egentligen om man tänker efter. Det kan kollidera lite grann. Är de framgångsrika i försöken att tvätta bort extremiststämpeln, Pontus? Ja, av valresultaten och dömas så är de ju det. De har ju vuxit i de flesta, eller alla val, och de hade 2,9% i förra valet och ligger i opinionsmätningarna nu mellan 2,5 och drygt 4%, och det är som är, vilket är mycket högre än vad de någonsin tidigare har gjort. Samtidigt så dyker det upp hela tiden historier om enskilda medlemmar som har i Sverigedemokraterna som har tidigare nazistiskt förflutet och så. Så det finns ju där, men det är mycket mindre än förut. Så att i den bemärkelsen så är det ju framgångsrikt. Det är ett helt annat parti idag än för 10 år sedan. Så är det. Även om en och annan person ibland kan beslås med att möjligen ha skumt förflutet, så har de i stort förändrats. Mats. Jag tycker kärnan i den här nya ideologin då vill presentera, och det vår titel handlar om, det är att man kan ju dela upp Sveriges befolkning på olika sätt efter klass, kön och så vidare.
Men för dem är det en sak som har relevans, och det är svenskar mot icke-svenskar. Och då kommer första frågan direkt, vad är svenskar? Hur ska man definiera det? Har man ett projekt som dem så måste man definiera det. Och det är en ganska gammeldags, unken definition de har. Väldigt patriarkal, familj, gamla symboler. De hänvisar också väldigt mycket till maskulina symboler, motorsport och så vidare. 80% av medlemmarna är män, i ledningen är det bara män. Och det här genomsyrar deras politik på alla områden sen. Vad man än diskuterar så återvänder de till den här huvudfrågan. Och själva syftet med den här uppdelningen de gör, det är att på olika sätt exkludera, utesluta då de som faller utanför deras definition av att vara svensk. Och den stora då gruppen som de särskilt pekar ut, det är då muslimer i Sverige. Det är de som framförallt mer än några andra enligt deras analys hotar svenskheten i Sverige. Alltså, om man ska gå till din fråga också, så det här som Mats beskriver har ju varit likadant hela tiden. Det här kunde man säga om partiet 1988 när de bildades, så är det idag också. Så att det är delvis en kosmetisk förändring som vi ser. Och den åstadkommer de också mycket genom att vara otroligt centralistiska. De toppstyr organisationen så att inte allt för mycket av det här undervegetationen och de diskussioner de har mer, kanske i mer slutna rum, kommer upp till ytan. När man som ni gör då, Anna-Lena och Mats, går igenom vad de tycker på olika politiska områden, så kan man ju ogilla deras åsikter, men åsikterna på de flesta områdena är åsikterna ändå sådana som kan återfinnas också hos andra partier. Alltså det är ingenting som sticker ut på något sånt där speciellt sätt, utan det som är särskilt och som ni har skrivit om i bägge de här böckerna, det är ju just det här med svenskheten, alltså att man ser svenskheten som hotad på olika sätt. Pontus, hur kan du beskriva det här, den hotade svenskheten? Var ligger hotet mot svenskheten? Ja, de beskriver då först och främst svenskhet som midsommarstången, om man ska vara liksom mycket svepande. Men folkdräkter och midsommarstång och liksom Siljanbygdens kultur ofta, det är sådana saker som lyfts fram. Och de anser att det är hotat då, eftersom det har varit en invandring under de senaste decennierna och det har kommit kulturella intryck från andra länder som liksom, det äter upp det här och tar över. Och det politiska etablissemanget bara applåderar detta och skrattar hånfullt åt folk som håller på med folkdans och sådana som då vill bevara det här gamla som de beskriver det. Det anser de som ett stort hot mot Sverige och de svenskar som de värnar. Tycker ni att det ligger något i det här? Alltså är det så att det här som vi förknippar då kanske med Sverige, midsommarstången och allt det andra du nämner, är det hotat? Är det så att det blir färre midsommarstänger och mindre folkdans och mindre ringdans och allt vad det är för någonting? Alltså ligger det någonting i den här iakttagelsen? Jo, så det gör det, fast det är ju samtidigt någonting som inte de kan göra så mycket åt, inte någon annan heller, för det handlar ju om att vi hela tiden förändrar vår bild av vad som är Sverige och hur Sverige ser ut. Precis som alla andra länder också genomgår en förändring, så gör även Sverige det. Och vi behåller en del, men andra kommer så småningom att försvinna. Och mycket av det som vi betraktar som svenska traditioner är ju faktiskt inte särskilt gamla, utan kanske mindre än 100 år. Och vi skaffar oss nya traditioner istället, som är en konsekvens av att vi blir ett mer och mer mångkulturellt samhälle. Ja, jag som är uppvuxen i Dalarna tvivlar på att det blir mindre midsommarstänger just, måste jag säga. Men Bengt nämnde här att det kan finnas enstaka frågor där andra partier har samma åsikt. Men jag tycker ändå det är väldigt viktigt att understryka att det är en vallgrav mellan Sverigedemokraterna och andra riksdagspartier. Alltså det är någonting som totalt genomsyrar deras världsbild. Att den stora frågan för Sverige, det är att då icke-svenskar håller på att bryta ut sig i Sverige. Och det genomsyrar på alla områden. Och det finns också en slags välfärdschauvinism, att om de pratar om äldreomsorg och så vidare, så kommer de alltid tillbaka till det finns för lite pengar. Och vad beror det på? Jo, det är invandringen som kostar för mycket. Vad man än diskuterar för fråga så kommer de tillbaka till det här. De försöker ha åsikter på andra områden och utvecklat det, men det är till viss del också en enfrågerörelse, för det är liksom en fråga som så totalt dominerar deras världssyn. Men jag kan säga, alla andra partier i riksdagspartiet, de tycker ju, åtminstone så säger de, att invandring är någonting bra i grunden. Det finns en massa problem med det, men det går att lösa med politiska åtgärder. Sverigedemokraterna tycker per definition att invandring är djupt problematisk. När folk från andra kulturer kommer till Sverige, eller från olika kulturer överhuvudtaget, möts, då blir det problem. Och det är liksom själva utgångspunkten för resonemanget. Och det är också en otroligt